äpplen, plocka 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 rumpan, plocka rumpan. Aj, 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 min ekorrygg. My baby, baby, bala, bala. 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 Vet du vad den dansen kallas, Tobbe? Nej, vadå? Den svingande slipsen. Ah, ser du? Det är ny. Jalla, masela, jalla, masela. Somalajne. Åh! Hej! Gammal gubbe flög. Tack så jättemycket, tjejer, för att ni kom. Ha det bra! Och så vatten. Vatten och medicin. Jag vill ju också bli kastad av dem.